skolan, vården och trygghetsförsäkringar. Här står det för mångfald på MUF. Är inte det en SSU-grej? Om en vecka kommer jag att träffa folk från Moderaternas ungdomsförbund å ena sidan och Socialdemokraternas å andra sidan. Jag kommer påstå att jag kommer från en reklambyrå. Hej. Henrik Fexeus heter jag. Jag jobbar på en reklambyrå som heter Rhubarb, som jobbar med politisk reklam. Och jag har skrivit en reklamtext till just deras parti. Deras uppgift blir att granska den här texten och se så den överensstämmer med just deras partis värderingar och åsikter. Kruxet är bara att båda kommer få höra samma text. Så vad jag håller på med nu är att jag sitter och läser partiprogrammen och sen så letar jag efter frågeställningar där de uttrycker sig ganska lika. Och det jag vill veta är, kommer det faktum att jag tar på mig en auktoritär roll och bara låtsas att jag vet vad jag gör, kan det räcka för att övertyga dem om riktigheten i mitt budskap, att det här handlar om just deras parti och ingen annans? Eller kommer de att använda sitt kunnande om politisk retorik, sin vana att möta personer som har auktoritet och på så sätt genomskåda mig? En viktig metod för att skapa auktoritet eller få det hos de här människorna är också att visa att jag är en av dem, för då kommer de lyssna på mig mycket, mycket mer. För Moderaterna så kör vi en långärmad, randig skjorta, rosa också för dagen. Och jag tror att jag kommer köra kostymbyxor till det. Håret blir någon form av backslick, känner jag, kanske lite sidoslick, men ganska propert. Till sossarna har jag valt att gå på lite mer gömda arbetarsymbolik, så att jag har valt en kortärmad skjorta, upprullade ärmar, och till den ett par anspråkslösa blå jeans helt enkelt. Sen har jag också tagit fram så här, jag har gjort mappar från byrån jag kommer ifrån. Jag hoppas att det också kan symbolisera på något sätt att det finns en tillhörighet här. Och nu är det faktiskt dags. Ska jag vara ärlig så jag har faktiskt rätt dåligt samvete över det vi ska göra nu. För det är många lögner som ska levereras. Jag är faktiskt rätt nervös också. För det finns så mycket de skulle kunna börja fråga mig om. Som om de gör det så kommer de se igenom det direkt. Det är väl det som är hela det här experimentet förstås. Att kommer de att fråga? Jag menar, jag kommer ju komma dit och uppmana dem att granska mig i mitt budskap kritiskt. Och det är det vi ska se om de gör. Det är viktigt att man förstår att det handlar inte om att hacka på några specifika politiskt aktiva personer eller något specifikt parti. Tvärtom, jag tänker mig att om det finns någon som har verktygen för att kunna låta sitt kritiska tänkande ta överhanden och genomskåda mig, så är det kanske de här personerna. Första stoppet är Socialdemokraterna. Eller SSU förstås, man ska vara noggrann. Hej! Henrik. Tack så mycket. Jag tänkte att du kunde slå in här för början. Ja, bra. Att ingen reagerar på kamerorna beror på att jag tidigare förklarat att SVT gör en dokumentärfilm om vårt arbete. Vilket ju nästan är sant i alla fall. Så vad vi ska göra nu, det här kommer gå till, är att jag kommer läsa den här texten för er. Vi inom Socialdemokraterna vill fortsätta att skapa sysselsättning inom riktiga jobb med riktiga villkor. Till skillnad från Moderaterna vill vi ha ett konkurrenskraftigt Sverige, men inte på vilka villkor som helst. Jag sitter normalt på en byrå som heter Rhubarb. Och vi har fått ett uppdrag. Och det är att titta över Moderaternas partiprogram. Jag ska läsa den här texten för er. Vi inom Moderaterna vill fortsätta att skapa sysselsättning inom riktiga jobb med riktiga villkor. Till skillnad från Socialdemokraterna så vill vi ha ett konkurrenskraftigt Sverige, men inte på vilka villkor som helst. Etnisk bakgrund eller kön ska inte få prägla varje enskild individs förmåga och förutsättningar. Etnisk bakgrund eller kön ska inte få prägla varje enskild individs förmåga och förutsättningar. Inom Moderaterna vet vi att självkänsla och en meningsfull sysselsättning hör ihop. Vi kan inte gå med på att fortsätta föra den verkningslösa politik som Moderaterna föreslår, som endast medför ökade klyftor i samhället. I ett solidariskt Sverige måste alla skolor i Sverige få förutsättningar för att höja kunskapsnivån, samtidigt som läraryrket måste få det erkännande det förtjänar.
Inom Socialdemokraterna vet vi att utveckling och trygghet går hand i hand. Jag tycker de där 152 orden sammanfattade väldigt bra vad vi står för. Just han fick med det här om vården, om sjukvården. Han pratade om skolan och kunskapen, hur viktigt det är. Han pratade också om arbeten och fler jobb. Någonting som, saker som vi står för väldigt bra tycker jag han sammanfattade. I grunden tyckte jag det var de viktigaste frågorna som kom fram, de som jag också vill lyfta fram. Det finns även några andra som jag skulle vilja ha med. Jag saknar någonting om integration. Mer om miljö framförallt, som jag tror att Socialdemokraterna är villiga att ta stort ansvar för framöver, men som kanske inte har kommit fram så mycket tidigare. Jag tyckte väl texten egentligen sammanfattade våra åsikter på ett bra sätt. Det jag kände att jag saknade några av de värdeorden jag kanske skulle använt för att beskriva mig själv. Med solidaritet, med jämställdhet, men det var ju inget i åsikterna som gick emot det jag tycker eller det mitt parti tycker. Ja, den visar ju tydliga skillnaden mellan vad en socialdemokratisk ideologi innebär och en borgerlig ideologi tycker jag. Men inte på vilka villkor som helst. Etnisk bakgrund eller kön ska inte få prägla varje enskild individ. Alltså det Henrik sa tycker jag ändå, det sammanfattar rätt så bra. Han tar det viktigaste, just det att det är jobben som är. Det var vår paradfråga i valrörelsen och det är fortfarande vår paradfråga. Det är där vi ser att det gör en viss skillnad. Jag tyckte att det han pratade om stämde väldigt bra överens, eftersom att det var ju precis de frågorna som vi la tyngd på i valrörelsen. Ja, alltså de viktiga frågorna de stämde in på när det gäller vård och omsorg, även jobbfrågan. Men det enda eventuellt missar är ju det som då i alla fall i media uppfattas som Moderaternas nya fråga, det här med miljön. Det nämns inte alls. Jag tror att om jag skulle stå och berätta om den så skulle jag skulle kunna stå bakom texten. Den fick med det viktigaste. Då är det så här att i typ 55 minuter nu så har jag haft ett enormt dåligt samvete. Så här är det. Jag heter Henrik, det är sant. Reklambyrån Rhubarb finns inte. Jag är programledare för ett program som heter Hjärnstorm. Jag har velat undersöka auktoritet och samhörighet. Min idé var att se om jag kunde skriva en partitext, en programtext som egentligen är rent nonsens, nästan. Och få den att bli utvärderad som att men det här stämmer faktiskt med vårt parti bara genom att jag låtsas vara auktoritet. Att han har samma texter för oss, det känns lite lustigt faktiskt att man ändå inte hajade till på mer än man gjorde. Det här problemet är att de båda sidorna i politiken är de är lika, och genom bara att byta ut några få ord så kan man gå från allra mest vänster till allra mest höger. Man är lite mer lättpåverkad än vad man tror kanske. Min förhoppning var att komma hit och påstå att jag kan någonting. Att jag känner till ert partiprogram och på ett trovärdigt sätt lägga fram att jag har förkortat det i en text på 150 ord. Men det är ju problem, alltså det är för att min politiska ställningstagande, det går nog egentligen inte sammanfatta i 100 ord eller 200 ord. Men vi gör ju det hela tiden, det är för att det är så man når ut till människor. Man tänkte ju inte så mycket kritiskt så att säga på texten, utan man utgick från att han sa just de här orden de kände med. Det var det som man tyckte att det här låter bra, som fastnade bäst. Även om Henrik inte hade varit så öppen och trevlig som han faktiskt var, så tror jag att man börjar tänka lite mer kritiskt. Jag har också, för att ni ska känna att jag är en av er, så har jag gjort lite research på hur klär sig en socialdemokrat. Men det är inte sagt att det finns en annan sosse som klär sig så här. Förutom att du och jag är väldigt lika, så det gläder mig verkligen. Jag tror att beroende på hur man uppträder som person och kanske också hur man ser ut så reagerar vi olika. På ett sätt är det mänskligt, på ett sätt är det också viktigt att försöka ta sig bortom det. Sen handlar det också mycket om betoningar. Alltså även extrema grupper kan använda precis samma retorik och samma metoder, och då kan det ju bli en fara att man påverkar människor som säger med saker som de faktiskt inte ens kan stå för.